Varför måste du alltid vara en expert? Det är ju det som hindrar. Jag tror att experterna hindrar all god utveckling. Därför det hindrar den vanliga människan att göra det de ska och kan. På Alexanderplatz eller Friedrichstraße så här då. Då var det ett gäng som jag besökte under ett års tid. Jag fick knappt kontakt med dem. De dog en efter en. Överdos, självmord och olika saker. Och jag blev ju mer och mer knäckt. Jag kommer ihåg en gång var jag helt färdig en vecka. Kunde inte göra någonting. Och då var det en flicka där som jag känner fortfarande. Hon är 28 år nu. Hon var 14-15 då. Och plötsligt en gång när jag åkte dit för att ta farväl av det här gänget. För jag tänkte att nu orkar inte jag komma hit någon mer gång. De var värda ett försök, men jag klarade inte, jag är för ensam, jag har ingenting att ge. Så när jag stod på avstånd då, för jag orkar inte gå dit, då var det hon som såg mig. Och då sa hon, Bengt, kom, sa hon. Och då kom jag, för då var jag tvungen att gå dit. Och då började hon prata plötsligt. Plötsligt började hon prata och sa att jag var med i en kyrka en gång i tiden, berättade att hon var med i en kyrka i öst. Men hon blev föraktad av sina föräldrar för att hon gick till kyrkan. Så hon slutade med det. Och sen berättade hon att hon tackade mig för att jag hade varit där. Och så sa hon att säg det där du brukar säga när du är här. Ja, att Gud älskar dig och jag också. Då var det just det, för det hade jag försökt säga varje gång. Då var det just det som då ändå hade betytt någonting. Och nu har hon fått ordning på sitt liv. Alltså. Så hon läser min bok som jag skrev då, för att hon förekommer ju själv i den. Och hon behöver det som hjälp för att bearbeta de här åren hon hade här som ung tonårstjej. Men då efter det, och det var en satanist också som plötsligt då, av alla gånger när jag var där för att ta farväl, jag skulle inte komma dit någon mer, för det lönar sig inte. Då var det han som sa det att jag vill inte, egentligen inte jag var satanist, jag vill tro på Gud som du. Men varför hör inte Gud böner? Och så fick vi ett samtal där. Och då naturligtvis tänkte jag att jag skulle ta farväl. Och det gick ju inte. Alltså. Utan jag tänkte då att jag kryper hit, alltså jag spelar ingen roll. Det börjar ju med då att jag besökte barnen, eller de här ungdomarna på gatan då, där de var och höll till in i stan. Och så frågade jag ju ofta då vart de bodde någonstans. För jag visste inte, ja, de bodde i rivningshus och så kom det ett begrepp som då var Wagenburg, Wohlheide, och det där hörde jag ofta då, visste inte riktigt vad det var någonstans. Men så när vi skulle göra en film då, så ville vi ju göra film då från den här Wagenborgen där de bodde. Så fick jag ju se den för första gången. Och då när jag var där, då kände jag halva befolkningen där från gatan. Då, så att de hälsade på mig. Och det var ju som ett slumområde kan man säga. Med såna här byggvagnar som de hade placerat där och bodde i. Då, för att komma bort från storstan och sådär. Han bodde ju granne med mig när jag bodde här. Georgi, sen var han på terapi då. Nu har han rutschat tillbaka lite grann. Jättefin kille egentligen. Flyger det någon av oss? Ja, jag köpte det flyger i en tempelhof. Ja. Han vill alla ska acceptera sig. Du vet vad jag menar? Okej, du måste rykt till din hund. Ja, und sag mal schon den Gruß an deine Frau. Ja, mach ich. Ja, und deine Kinder auch. Er war in Schweden noch. Ja. Gut, okay. Mach's gut. Ja, oh, sind dich auch. Mach's gut. Gottes Segen noch. Det värdefullaste som gjorde att jag blev kompis med de här gatubarnen och punkarna och satanisterna och vad vet jag. Det var inte att jag kom och hade massor med idéer och jag hade resurser och jag hade något pedagogiskt koncept eller något psykologiskt expertmanifest eller någonting. Utan jag hade ingenting. Utan jag hade bara att jag älskade dem verkligen. Och det märkte de direkt.